Jag har alltid gillat utmaningar. Av någon skum anledning, för jag gillar det inte egentligen när jag gör det. Jag förväntade mig massa fys. Men det är bara i början som det är värst. Då är man ju hungrig hela tiden. Det är beryktat som den tuffaste utbildningen du kan göra. Fuck. Det är ju generellt för egentligen all militärtjänstgöring. Vi är ett kollektiv, vi är inte individualister. Man bor tillsammans, jobbar tillsammans dygnet runt. I jägartjänsten lägger vi på mycket stress, hårt arbete fysiskt, psykiskt. Och man lär känna varandra fortare. Och alla blir också då mycket duktigare på att hantera kamrater och sig själv. Och det där går om vartannat. När jag mår dåligt och presterar sämre så kommer du må bättre. Prestera bra, då kommer du hjälpa mig. Och när vi har kommit så långt, då har vi en grupp som fungerar. Det är väldigt mycket ny information som pumpas in. Ja, det är tufft. Det är tufft. Nej, fy fan. Ja, de har inte tänkt alltså. Ja, jag kommer klara alltihop. Ja, det här kommer gå skitbra. De ser att det är jobbigt och ser att det är stressigt, men jag är fan stark, där klarar jag. Och så kommer du in hit och så blir det bara pam. Eller lös. Man orkar inte riktigt. Hjärnan kopplar inte riktigt det där, men man vaknar ju till och så bara... Eller lös. Och så sprang man ut där och stod och frös arslet av sig. Bra, där, övningen avbryt. Den ska jag nu är framrycka in, ta på i fyskläder för utomhusbruk. Ska vi uppställa här? Jag tror han sa typ 5 minuter. Man hade ångest och så sprang man in, sätta på sig det där jävla poplinstället. Brandövning. Elden var lös. Springa runt fästningen och så var det jägarbussar. De 2 bakersta springer längst fram på klappen då från befälet. Wow. Fullt med gång. Lämna av! Andra grupp, giv! Aj! Löjtnant, andra grupp, närvarande 9 samtliga. Jag tar befälet. God morgon, andra pluton. God morgon, löjtnant! Vi tidigt vände oss vid den här veckan var ju det här med att hålla tiderna i minuter. Springa in och hämta en sak på 2 minuter. Det är ju ingenting riktigt man kanske märker av i civila livet. Det var väl i så fall liksom skolan. Men det var ju aldrig så liksom man fick en tid. 2 minuter, springa och hämta en bok i ditt skåp. Och i situationen är ju till exempel om man missat rakning eller man putsat sina kängor lite dåligt. Åtgärda dålig vakning och dålig koputs. Framåt. Andra gången nu. Vad är det som händer? Här sitter man och gör sitt bästa liksom och sen räcker det inte till. På morgonstationen stod man där. Inställd, liksom superspänd. Svettades sönder, gjorde jag. Första riktigt vad jag använder sig om en situation av översta knappen i kragen och kängor. Ja, fjun. Där i mungipan. Åtgärda. Jag förstår. 2-3 omvisitationer. Första morgonen så jag mådde riktigt dåligt. Jag förväntade mig massa fys. Och sen kommer man in hit, tror att nu ska jag iväg på min första marsch. Men nej. Här skulle det bädda sängen. Jag tänker, vad är det här för jävla skit? Det ska ju vara inte en rand, det ska vara sträckt. Och sen tar man bädda sig i sängen och man tycker, nu är den här sängen, den kan inte bli bättre. Kommer ett befäl invandrade. Inte tillräckligt bra. Ja, då blir man ju inte ledsen. 4:e omvisitationen. Men det är viktigt att sängen är spännande. Annars kan det komma bakterier och då dör man tydligen. Om man inte är nogsam här, äter det bort på våran tid. De logement som varit godkända, deras arbete, det är ett grupparbete. Nej men, ja, städningen första veckan var ju kaos. Vi tänkte ju att men vi sopar lite här, eller det ser ju rent ut. Men alltså nej. Här stora som smittar på ett gång. Vi kör allt smuts till mitten av korridoren.
Vi blir visiterade av löjtnanten. Jag känner liksom på golvet och så tar de upp och så visar de handen. Och vi får ju omvisitation på omvisitation på omvisitation. Farsan hade ju för den lite om städningen och bäddningen och vad som krävdes. Man trodde ju att det hade man fan klarat. Samtliga sängar är kända. Känn på golvet här. Det är som sandpapper, va? Ja, löjtnant. Och sen ska alla sängar sträckas. Börjar vi först med listning när vi börjar sopa så dammet hamnar längst ner. Vi har olika städområden då vi ska städa. Till exempel, jag har ytterdörrarna, de andra plutonerna till exempel källan. Vi har fått toan. Plutonen vet inte hur man rengör toaletterna. Det är fartränder kvar, det är stopp i toorna. Man kommer dit och öppnar toan och bara fan, det är stopp. Jag löser det. Men det blir nog bra sen när man får tid på återutrymme på vilka saker man ska göra. Ut allting från sängarna nu. Du kan ordna så få upp det. Alltså man känner ju sig kass för att man inte kan städa liksom. Alltså hur svårt ska det vara? Vi ställer upp. Löjtnant, jag kommer Eco 6 Golvet är nu godkänt. Ställ upp i gruppen. Det är ju bäddningen och städningen. Men det är väl egentligen grunden. Du kommer inledningsvis uppleva utbildningen som väldigt nitisk med en hög detaljupplösning. Allt ifrån att bädda sin säng på ett specifikt sätt. Det är direkt översättningsbart till senare under utbildningen. Om man istället för sängen handhar sin ryggsäck med mycket material i bäckmörker. Bra. Har vi genomfört morgonens städningsrutin. Här ska det ske varje dag. Du är lite upp på några. Man är inte van med sovtiden och gå upp tidigt på morgonen. Jag hade lite sommarlov nu innan så att då passade jag på att sova ut och sånt. Så det blev en väldig omställning nu. Hur känns det nu? Jag lever så. Gör om din utmarsch här. Instruktion. Kryt Fogelberg anmäler sig. Jag vill inte vifta med handen i ansiktet. Gör om. Vi fick ut vapnen ganska tidigt tycker jag. Jag tror inte vi skulle få ut dem i den första perioden. Det är lite nervöst men det funkar. Vapen, det kräver säkerhet också och det kräver ju respekt. Jo då. Det är inte alltid man får hålla en OK, vad heter det? Man märker ju nu att det börjar trappas upp. 10, 14, 16, man vill vara så bra som möjligt. Och jag tror att den här lilla självtrycken, att man pressar sig själv till det yttersta. Den fritiden man har är ju den när man är på logementet typ en timme innan man ska sova och ordna det sista. Du är lite upp på några. Snabbsteg. Bra, grejer. Jag har säkert lite uppfostrade så. Att ni själva är viktigaste människan i era liv. Det är en grupp och era person som löser uppgifter. Underkänt. Verkligen är inte ordning. Det är inte vad vi har lärt er. Godkänt, ställ in dig. Jag vill så. Det är mitt sista ting. Kommer nu. Ja, Jewish. Ja men det är så. Suveränt. Kolla, gröna stygn och allt. Snyggt ut, eller? De ska genomföra korttest. De ska springa 3 kilometer på en angiven tid. Sen blir det styrketester, maxtester. Kör marklyft, dips, planka och chins, statisk rygg. Tufft. Men det är gött. Det är bara springa, maxa. Det finns ingen återvändo. Det är mentalt jobbigt och vakna tidigt. Alltså man är konstant i rörelse känns det som. Växla stödet, plutonen, gruppen. Prata med de andra. Släpp på trycket. Prata om det.
Ja, men jag har glömt till det idag. Jag ser emot kurssergeanten där med nycklarna. Ja. Och sen sprack jag också fältjackan. Det var helt sprack. Hej, jag heter Anton. Hej Anton. Hej Anton. Det här verkar vara en väldigt tuff utmaning. Uppvuxen i Grekland. Mamma svensk, flyttade hit när jag var 15. Jag är född 95, 21 år. Jag gör friidrottare också. Har tävlat i elitnivå. 3 steg. Det är lite stressigt så än vad man tänkte sig. Men som sagt så tror jag fortfarande att det är så. Man kommer ju vänja sig ju längre in i utbildning man kommer då. Mina förväntningar är att jag kommer uppleva det som det jobbigaste någonsin gjort. Att komma till den punkten där jag verkligen får nog på något sätt. För jag känner att jag inte upplevt det tidigare att man kommer till den här maxgränsen. Så jag vill lite utforska lite hur jag är som individ och hur jag reagerar på det. Jag ger inte upp. Så är det bara. Jag har inte haft så stor koll innan. Och jag visste knappt vad jägare var. Jag åker väldigt mycket skidor. Så att jag skulle vilja ha den kunskapen och liksom klara mig själv och se hur mycket jag klarar. Överlevnads, olika sätt du kan tända eld och den saken och vad du kan äta i naturen. Jag har alltid gillat utmaningar. Av någon skum anledning, för jag gillar det inte egentligen när jag gör det, men det är någonting som liksom fascinerar en. Min far cyklade upp när han var ung och han sa kortfattat att det var det värsta han gjorde när han gjorde det. Men det bästa han gjorde när det var över. Man kunde tänka tillbaka hur roligt man hade och vilka vänner man fick. God moral. Ja, det är så laget för jaget. Ja, precis. Laget för jaget. Jobbar med extra tid alltså. Ja, men det är gott. Då kan vi bädda din säng, Pajo. Så fort vi vaknar, vi anhåller någon mer tid. Gör om tills man gör rätt. Armarna bara skakar.